Oja, ja. Det är trevligt här med både personal och de som kommer hit. Väldigt, väldigt trevligt. I Huddinge bor lite mer än 2500 personer som är födda i Finland eller är finska medborgare. Huddinge har även ett finskt äldreboende i Björnkulla. Men vem bor där? Jag träffade Meire Wilkman som har bott på Björnkulla i nästan 4 år. Jag är född i Finland, men jag hoppade till Sverige. Det går jättebra. Det är ingen fel med det. Alla förstår och alla är med. Dans. Jag är som dansare flicka. Jag tycker om dans, vi säger så. Och jag är sån här som har dansat mycket.